Hej och välkommen till Alfra svenska. Idag är en speciell dag. Det är Novruz, det persiska nyåret. Novruz betyder ny dag på persiska. Det är början på våren och en mycket viktig högtid i Iran och många andra länder. Vi firar med familjen, äter god mat och dekorerar med haftsin. Nu ska vi se hur man kan prata om Novruz på svenska. Och vi ska lära oss några fina svenska meningar som du kan använda under Novruz. Nu kör vi. Glad Novruz. Glad Novruz. Jag önskar dig ett gott nytt år. Jag önskar dig ett gott nytt år. Vi firar början på våren med familjen. Vi firar början på våren med familjen. Vi städar hela huset innan Novruz. Vi städar hela huset innan Novruz. Haftsin är en viktig tradition under Novruz. Haftsin är en viktig tradition under Novruz. Vi placerar 7 symboliska saker på haftsin-bordet. Vi placerar 7 symboliska saker på haftsin-bordet. Barn får presenter och pengar under Novruz som kallas Eidi. Barn får presenter och pengar under Novruz som kallas Eidi. Vi bär nya kläder för att fira det nya året. Vi bär nya kläder för att fira det nya året. Vi besöker släktingar och vänner som kallas Eid Didani. Vi besöker släktingar och vänner som kallas Eid Didani. Vi äter traditionell mat under Novruz. Vi äter traditionell mat under Novruz. Sabzi polo med fisk är en vanlig rätt. Sabzi polo med fisk är en vanlig rätt. Vi önskar varandra lycka och hälsa. Vi önskar varandra lycka och hälsa. Vi lyssnar på musik och dansar. Vi lyssnar på musik och dansar. Barnen är glada och uppspelta. Barnen är glada och uppspelta. Vi börjar det nya året med hopp. Vi börjar det nya året med hopp. Det är en tid för förlåtelse och kärlek. Det är en tid för förlåtelse och kärlek. Vi lägger ett äpple på haftsin-bordet. Vi lägger ett äpple på haftsin-bordet. Spegeln symboliserar självreflektion. Spegeln symboliserar självreflektion. Vi läser dikter av Hafez under firandet. Vi läser dikter av Hafez under firandet. Det är trevligt att samlas med familjen. Det är trevligt att samlas med familjen. Vi planterar gröna växter som symbol för nytt liv.
Vi planterar gröna växter som symbol för nytt liv. Vi skriver önskningar för det nya året. Vi skriver önskningar för det nya året. Nowruz firas i över 15 länder. Nowruz firas i över 15 länder. Det nya året börjar med vårdagjämningen. Det nya året börjar med vårdagjämningen. Vi hoppas på fred och glädje i det nya året. Vi hoppas på fred och glädje i det nya året. Nowruz är en tid för att börja om och skapa nya mål. Nowruz är en tid för att börja om och skapa nya mål. Vi tar ledigt från jobbet och spenderar tid med nära och kära. Vi tar ledigt från jobbet och spenderar tid med nära och kära. Många reser till sin hemstad för att fira med familjen. Många reser till sin hemstad för att fira med familjen. Nowruz markerar början på ett nytt år i den persisk kalendern. Nowruz markerar början på ett nytt år i den persisk kalendern. Vi börjar året med ett leende och goda tankar. Vi börjar året med ett leende och goda tankar. Vi tänder ljus på haftsimbordet. Vi tänder ljus på haftsimbordet. Tack för att du tittade. Och än en gång, glad Nowruz. Jag önskar dig ett år fullt av ljus, glädje och nya möjligheter. Om du gillade videon, glöm inte att gilla. Och du kan följa oss på Telegram, Instagram och TikTok. Länkarna finns här nedanför. Vi ses i nästa video.